Jag gillar att experimentera i köket. Man går ju från sina grunder man har och sen tänker man gott, gott, gott. Och sen tänker man texturmässigt. När jag lagar mat så blir jag nästan som en treåring. Jag har svårt att sitta still, kliar i kroppen. Och har jag en idé då vill jag på det direkt liksom. Jag gillar utmaningar och kreativitet. Och jag har haft turen att få jobba med duktiga kollegor och bra mentorer. Det är första gången jag är med i årets kock. Så jag har ju ingenting att luta mig tillbaka mot. Mer än att jag kan laga god mat. Mina styrkor är nog min smaksäkerhet. Och jag är väldigt bra på texturer och arbeta så att det händer mycket i runt rätten. Liksom. Om jag vinner årets kock 2019 så kommer jag laga otroligt mycket mat. Och i framtiden kanske leda till en egen krog som alltid har varit min dröm. Var bra förebild och duktig mentor och ledare som många kockar har varit för mig.